Då har jag begett mig till Schweiz och det är lite kyligt. Jag har kortärmat nu, men jag klev precis ut ur bilen så det funkar väl ganska bra. Det är en 10 grader ungefär, inte speciellt varmt. Men det är otroligt vackert. Sjön ni ser bakom mig här, det är Zürichsjön. Det är de ostligaste delarna av sjön. Och här har jag nu tagit mig upp för en riktig rackarbacke. Kära någon vad brant det var. Häftigt att se. Och cyklisten som bor här nere tillsammans med ytterligare en faktiskt som han har hjälpt hit så att säga, en lagkamrat i Team Sky. Det är Thomas Löfqvist och lagkamraten jag pratade om, det är Kjell Karlström, finländaren. Feffikon, det är där jag befinner mig. Feffikon, jag har så svårt att uttala det här namnet. Det ligger alltså vackert beläget, det är berg väldigt nära. Och här har Thomas Löfqvist nu tillsammans med Katrin Josefsson, hans sambo, bott nu i, ja, det är femte året faktiskt. Verkar som att han trivs bra i Schweiz och jag förstår varför. Det är, förutom att det är vackert, det är väldigt backigt. Och Thomas, han gillar ju backar. Han är bra att åka upp för och det är här han tränar upp sig. Så här ser det ut, Feffikon från ovan. Där är Feffikon, där är Zürichsjön och massa härliga omgivningar som jag ska försöka bjuda er på. Och inte minst, det här vet ni vad, de här backarna som man kan träna upp sin förmåga på. Det här kallar Thomas Löfqvist Feffikons svar på Morde Oui. Här kommer en bil. De åker snabbt, men de är väldigt försiktiga med cyklister har jag förstått. Så att jag har inte bara tagit mig hit för att se var Thomas och Katrin bor, utan jag tar mig hit för att träffa de två dessutom. Ska vi se om farbror Robert klarar av att komma ner i soffan, Thomas, för jag har sträckt ryggen något så jävligt idag. Åh, nu befinner jag mig i Feffikon. Det är ett jävla namn på en ort också. Vad kommer namnet ifrån? Har du forskat på det? Nej, där ställde du mig. Det har jag ingen aning om faktiskt. Nej, inte jag heller. Så det var ju ganska tråkigt inslag egentligen. Ja. Det hade varit kul att veta. Nästa fråga. Ja, precis. Men du har bott här länge, Thomas. Ja, femte året nu. Så att vi börjar bli en del av samhället. Ja. Det är fint här. Ja, det är kanonfint här. Vi bor verkligen bra naturmässigt. Ja. Du har ju bergen runt omkring. Du har ju Zürichsjön alldeles här borta. Och det finns ju liksom lite av varje. Ja, nej, det finns allt. Jag har backar rakt utanför dörren och jag har platt och jag har badmöjligheter om man tycker det är kul. Tycker du det är kul? Nej, jag har nog inte bad i år, tror jag inte. Det är badkruka alltså, du badar inget? Jag badade så mycket när jag var liten så jag har nog förgett mig helt enkelt. Ja, okej. Okay. Det är ungefär, ja, det är ju som, ja, ni vet. Ja, Obelix. Ja, ja, precis. Men du är ju fantastisk. Jag har varit inne och tittat lite grann där i Thomas, vad var du kallade det där rummet? Fulrummet. Fulrummet. Ja, jag tyckte det är jättefint faktiskt, men han kallar det fulrum ändå. Men det är där du har din testcykel. Men du kör mycket testcykel på sommaren också. Ja, det gör jag. Det är en bra redskap tycker jag för träning och är väldigt exakt. Så att det är bra mätpunkt. Mm. Hur ofta? Det är ju varierande. Jag menar, under säsong så blir det väl lite mindre, men just i när jag verkligen har en träningsperiod så finns det utrymme till att verkligen planera in det mer. Är det lättare att köra när man har lite fin vy liksom? Du har ju som sagt var bergen utanför fönstret fast du sitter på testcykel. Jag vet inte, det gör ont i benen ändå av någon konstig anledning. Men det är det som är meningen med det här jobbet kanske. Ja, det är väl det. Det är väl det. Ja, men det är ju roligare om man har en bra omgivning helt klart. Ja. Sen finns det ju möjligheter att köra i bergen på riktigt också. Så man behöver inte ta cykeln till det. Men det är en bra mätpunkt man kan få. Men du, det var ju lite kul där Thomas berättade för mig hur det blev Feffikon. Och du bara packade bilen och åkte till Schweiz och så hoppade du in på ett gasthouse här. Och sen skulle du försöka hitta någonstans och bo helt enkelt. Ja, jag var nog lite naiv. Jag packade IKEA startkit, en 20-tums TV, en luftmadrass. Och sen... sen körde jag ner och tänkte att nej, men det här är inget problem. Ja. Det var det ju inte i slutändan ändå, men det kunde ju varit mer krångligt.
Så, nej, men... Hur många veckor bodde du i Kapsäck, om man säger så? Ja, jag har inte packat upp än. Bara ständigt i Kapsäck. Det gick väl 3 veckor tror jag. Men jag var iväg på lite race och så. Så att, det förflöt väldigt smidigt. Hade du någon hjälp eller gjorde du allting själv? Nej, jag hade hjälp av KPMG-företaget som hjälpte. Men det är ju en väldig papper. Exercis för att ta sig in i landet. Är det krångligt att bo i Schweiz? Nej, det är väl krångligt att ta sig in. Eller det är inte så krångligt. Det gäller bara alla papper. Papper i ordning. De är väldiga millimetermänniskor, så att ingenting lämnas åt slumpen. Men du gillar det, va? Ja, det är bra. Det verkar som du är en människa som vill ha koll. Ja, nej, men så är det. Jag älskar Italien, men jag skulle inte klara att bo där, för det är alldeles för oorganiserat och funkar inte så där. Tycker det är mysigt att åka iväg några dagar och sen åka bort därifrån? Ja, nej, men det är ungefär så. Jag menar, det är charmigt och så, men i längden så vill jag nog ha det så här, där det är ordning och disciplin. Ja. Men är de inte lite nitiska till och med? Alltså, man ser ju inte ens löv på backen. Nej, men sådana är de, vet du. De håller efter, och det finns någon väldigt stolthet i landet att... Ja, de är stolta över sitt land och är väldigt patriotiska och tar hand om det. Jag menar, du är väldigt sparsamt med klotter och de håller ordning och så. Så att, sen är de ju millimetermänniskor allihopa, och det kan ju bli jobbigt i vissa situationer, för det finns liksom ingenting att tänja på. Så här är det. Det är liksom inom boxen och så är det. Men i långa loppet så är det nog rätt skönt. Du, hörde dig säga några tyska ord här. Är du duktig på språk? Gotländska är du bra på. Gotländska kan jag. Svenska behärskar jag sådär. Problemet här i Schweiz är att de pratar schweizertyska. Och jag har lite skoltyska, men schweizertyskan och tyskan är lika närma sig som svenskan och danskan. Och danska är ju hopplöst att förstå. Tycker du, ja? Ja, tycker jag. Jag är lite bättre nu, men... Tyskan har svårt att förstå schweizertyska. Och det är inget skrivet språk, så det är bara en grav dialekt. Ja. Så det är svårt att lära sig. Franskan då? Franskan tar jag med mig. Jag låter nog som en invandrare. Det låter nog inte bra, men jag tar mig och kan göra mig förstådd och kan konversera och så. Ja. Du, vi har ju precis avklarat, både du och jag faktiskt, 2010 års säsong kan vi säga, när vi gör den här intervjun. Vad tycker du om din säsong? Bra och mindre bra. Jag är väldigt nöjd med touren. Jag klarade för första gången att genomlida 3 veckor utan en riktigt dålig dag. Så det är ju helt klart höjdpunkten, och där har jag tagit ett steg. Våren där jag annars hade åkt väldigt bra på, fick jag inte ut riktigt vad jag ville i år, men... Nästa år, då jävlar. Då rackarns. Men du, det är nytt lag, det är nya människor, det är nya lagkamrater. Kan det påverka någonting? Jo, men det gör nog det också. Jag menar, vi var en helt ny grupp som skulle sättas ihop. Det är inte så att det var en befintlig grupp och det kom in någon ny, så smälta man in. Utan här var det 26 nya åkare och 50 nya medarbetare där alla ska finna sin roll och så vidare. Så att det tar en stund innan det sätter sig. Vad hoppas du med din, alltså, har du ett slutmål med din cykelkarriär? Nej, det tror jag inte. Jag måste nog säga, kanske det är svårt att ha det. Jo, för skulle man då uppnå någonting så är det nog lätt att man lägger av efteråt. Nej, jag menar, jag vill fortsätta utvecklas. Jag uppskattar nog mer och mer för varje år som går, livet som cyklist. Det är rätt bra faktiskt. Ja. Man får ta hand om sig själv. Och nu fritt. Mycket fritt så. Så att det är kanon. Vad är det härligaste? Det härligaste är när man har en... Ja, framförallt, jag menar, får man vinna någon gång så är det ju riktigt nice. Det händer ju så sällan bara. Så att, men en kanonträningsdag, jag menar, om man får upp i bergen och man har riktigt sådana här guldben. Ja. Och man kan bara sitta och åka och bra väder och fin natur och... Ja. Frisk luft där, det är fantastiskt. Du, har du några cyklister som du tränar med här i Pfeffikon? Ja, jag har så jäkla svårt. Alltså, jag tycker det är jättesvårt. POF, va? Det blir verkligen grötigt för mig. Pfeffikon. Ja. Har du några träningskamrater?
Ja, jag har ju importerat en finna hit. Okej, okay, jag vet inte om de är så glada i Pfeffikon för det, men jag hoppas det, för det är en jävla trevlig kille. Ja, jag fick ju Kjell Karlström att flytta hit sen ett år tillbaka nu. Ja. Och han bra träningssällskap. Stackaren har fått stå ut med mig ett helt år nu. Ja. Och sen har vi lite andra proffs också. Gregory Rast som kör för Radio Shack och Martin Elminger för Ajurusär och Robert Hunter för Pegasus nästa år tror jag. Mm. De bor här på andra sidan. Ja. Andra sidan berget. Så de cyklar en hel del med. Framförallt Rast då.